Nu har vi skapat våra grundläggande former här. Jag har ännu inte gjort några motsättningar eller någonting sånt. Men jag tänkte att jag skulle börja fördela in de här lite snyggt på ritningsblad. Och ritningsblad, det har vi ju här redan. Den här skulle vi kunna använda. Någon slags formatmall här som innehåller ganska mycket bra grejer. Så jag tänkte att vi tar den. Och jag kan ju markera allting här. Och vi kan se till att kopiera den. Vi går till copy. Så. Och kopiera från en punkt till en annan. Nu tar jag bort orto för den stör mig ju här. Ska vi se, hur mycket kan man tänkas ha på en sån här ritning? Ja, jag skulle faktiskt kunna ha alla fasadelevationer. Jag skulle kunna ha alla fasadelevationer på en och samma i alla fall. För jag har ju inte så stort hus. Så. Sådär. Vi ser att vi kommer få flytta vår planritning lite grann. Sådär. Så. Sektionen kan vi också ta och flytta. Just det, ska vi se. Gjorde vi det rätt nu? Vi ska se till att vi faktiskt backar lite. Ska vi se till att jag flyttar sektionen och planritningen rakt ut härifrån. På en rak linje. Så. Det kan ju vara väldigt bra om jag behöver använda några referenser sen att det ligger bra. Jag väljer move här och jag tänkte utgå ifrån den här punkten där. Så. Se om vi kan lägga, om de passar att lägga under varandra. Oj, där var någonting. Så de passar att lägga under varandra eller de kanske är bättre att lägga bredvid varandra. Ja, men det ser ut som det ska funka. Så. Bra. Själva ritningen, ja, den mallen kan vi kopiera igen. Och nu avmarkerar jag de här grejerna genom att använda shift och klicka. Jag vill ju inte kopiera själva. Okej, nu har min dator fastnat lite. Nu kommer den igen. Nej, ja, så. Så. Sådär någonting. Nu är det copy. Och så kan vi kopiera rakt ut så här. Så. Ja. Kanske ska våga smyga den lite uppåt då. Jag tror att det blir ganska bra. Ja. Så. Så någonting. Motsättningarna kan vi anpassa lite grann så att de inte tar så stor plats. Det ser ut som att jag står lite snett här, gör inte det? Men det var nog för att jag måste trycka på topp här. Att jag hade vritt mig lite snett förut för att titta på marken. Ni vet, jag var ju osnerad så här. Så ska vi se. Så om jag vrider mig tillbaka nu. Oj. Kom igen, kom igen. Trycker på topp. Så roterar vi oss rätt igen. Då ska det nog se rätt ut. Jajamän, det ser bra ut. Så, nu har vi lagt in det grundläggande på en mall också. Situationsplanen behöver inte göra det med. För att den finns ju redan i den här normal NBK och det är vad vi kallar för en layout. Layouten är färdig, den är gjord för att skriva ut och den här layouten är ju kommunens format och det är det vi ska använda, vi får inte ändra på det.